Ekipage bakom bilen och de har nu cirka 100 meter kvar till start. Där har bilen släppt fältet. De är iväg i V65-ans femte avdelning. Invändigt 1 Konrads Fredrik. Utifrån kommer 4 Superots. Längre ut 7 Sundbys Gidde. 8 Gossips Winner. Galopp för 5 Armando Kivitsov. 1 Konrads Fredrik i ledningen. Mitt i den första kurvan i rygg på ledaren följer 2 Gidson. Först i andra spår 4 Superots. Där bakom andra utvändigt för nummer 7 Sundbys Gidde. Som tredjes på innerspår 9 Smash Express. Tredje utvändigt, nummer 3, Sender. Där bakom i andra spår 8, Gossips Winner, 500 meter på 12,4. Som fjärde på innerspår, nummer 10, Yosemite Boko. Nummer 4, Superots, tar över ledningen med mindre än 1500 meter kvar till mål. Följd av 1, Konrads Fredrik. Då blir det tredje invändigt för 2, Gidson. Först i andra spår, 7, Sundbys Gidde. Ledarskifte igen då nummer 1. Konrads Fredrik går ut och tar över. När vi strax har dem upp till passering för 1000 meter med nummer 1 Konrads Fredrik. Favoriten i ledningen följd av 4 Superodds. Först i andra spår 7 Sundbys Gidde, varvet på 15,5. Andra utvändigt 3 Sender, tredje invändigt 2 Gidson, tredje utvändigt 8 Gossips Winner, fjärde invändigt 9 Smash Express, fjärde utvändigt 11 Noak LB. Femte invändigt 10 Yosemite Boko, där bakom 6 Pysen Eme. Och allra sist nummer 5 Armando Kivitsov. Ledande 1 Konrads Fredrik strax ut på den sista bortre långsidan. Har nu 700 meter kvar, leder med 7 Sundbys Gidde på utsidan. Attack i tredje kommer från nummer 8 Gossips Winner. 1500 meter passeras på kilometertiden 15,8. 1 Konrads Fredrik leder med 7 Sundbys Gidde på utsidan. Där bakom följer 4 Superos på innerspår. 3 Sender i andra spår. I tredje spår 8 Gossips Winner. Men det är nummer 1 Konrads Fredrik som har längden till 7 Sundbys Gidde. När vi har 350 meter kvar i rygg på ledaren 4 Superodds. Nummer 1 Konrads Fredrik rycker där framme. Får flera längder till de övriga vid upploppets början. 200 meter kvar ut av dagens dubbels första avdelning. Med nummer 1 Konrads Fredrik i en klar ledning. Långt ut provar 8 Gossips Winner. Men det är nummer 1 Konrads Fredrik som har klart grepp om tillställningen. Med kort bit kvar till mål. 1 Konrads Fredrik. Diskvalificerade nummer 5 Armando Kivitsov och nummer 8 Gossips Winner. Resultat lopp 7 V65-5 dagens dubbel 1 Länsförsäkringars lopp här segrade nummer 1 Konrads Fredrik och Björn Goop. Vad det gäller platserna bakom så ber vi att få återkomma. Måldomarnämnden vill studera löpningsfilmen. Det gäller en incident i sista kurvan.
Vi hälsar hela kretsen kring Konrads Fredrik välkomna fram till vinnarcirkeln för prisutdelning. Varsågoda. Länsförsäkringar får dela ut pris till Björn Goop efter han vann med Konrads Fredrik. Det är Karl Ädekorpi som tävlar. Hur många sådana här glasstatuetter har du? Jag vet faktiskt inte. Jag brukar inte spara, utan jag brukar ge bort dem till skötarna. Hur tänker man lite sådär taktiskt? Eller pratar ni med varandra, du och Johnny Takter, när det kommer att säga att du släppte ledningen till honom? Eller var det att hans häst agerar konstigt? Nej, jag har ju kört superråd, så vet jag att han blir riktigt elak när han hamnar så där utvändigt om det. Han vill gärna dra förbi och ligger på hårt, och han såg att han började dra på och Johnny ville liksom, jag syntes på rätt såklart på vad Johnny var ute efter, och då var det bara att försöka att, ja, inte någon täckte upp, utan sen ett lugnt för övertag istället. Så du körde liksom, släppte för att inte vara snäll mot Johnny utan för att skona din egen häst? Ja, bägge delar faktiskt. Jag släppte för att jag ville inte att Johnny skulle ligga på, hans häst låg ju på otroligt hårt, och det skulle inte gynna min häst, så att det är klart att jag hade förlorat på att svara och han hade förlorat på att svara, så att det var bättre att byta position. Hur tyckte du kände dig 500 kvar? Nej, det kändes bra. Jag tyckte att de hästar som låg runt omkring mig, de hade kört färdigt, och det farligaste hoten satt längre bak, så det var dags att accelerera innan de kommer. Hur den är Konrad Fredrik att köra, hur upplever man han om man ser han från sidan, och hur när man sitter och kör honom, vad är skillnaden? Han har utvecklat sig enormt. Jag körde han för nästan 2 år sedan, och då var han jättetrög och seg och var inte alls motiverad. Och nu har han bara utvecklat sig, men det är så typiskt Kari. Han lyckas ju få dem att utvecklas hela tiden och gå, även om de blir äldre. Grattis! Tack! Björn Goop vinner med Karl Ädekorpis Konrads Fredrik. Här segrefflerar nummer 1 Konrads Fredrik och Björn Goop efter segern i Länsförsäkringars lopp kvällens 7.